God morgon, god morgon, god morgon. Alltså det är, vet inte om det snöar, vi bara frost ute, men det är fan 0,2 minusgrader ute. Så att det eventuellt kan vara snö. Jag är lite piggare än igår, för att igår somnade jag närmare typ mot 2, 2:15 och sådana ish. Men idag kanske jag somnade såhär 11:15 ish, att jag sovit lite mer, så att inte så jättemycket mer, men det är fan lite mer, så jag känner mig mycket piggare i kroppen, vilket är nice. Och alltså, ja, det kanske inte syns, men jag har faktiskt fixat håret också. Jag har inte orkat fixa så här bra, för att jag orkade sitta med hår fan och typ väcka halva grannskapet så här på morgonen, för att då blir man ju hatad. Har till och med orkat fixa ansiktet, så att jag har smörjt in det, tonat och tvättat det. Dock så har jag inte kört med någon olja, bara kört med vanlig återfuktning. Men det får man ta, för att jag känner så här. Jag orkade inte hålla på med olja, sen ska komma olja överallt. Någonting är bättre än ingenting, men jag tycker bara så jobbigt att kommunaltrafiken så här inte tänker på oss som jobbar tidigt även på helgen. Liksom som nu, måste jag först ha 2:an. Sen jag körde tur måste jag byta till 3:an för att gå av en hållplats, för att sedan bli hämtad av Hanna, för annars kommer inte jag till jobbet. Annars måste jag typ gå i 40 minuter från en hållplats, och det känns ju inte som det mest roliga man kan göra sig, känner jag. Jag vet inte hur trött jag ser ut, men vad gör det? Min uppdatering är klockan 20:20 typ, men jag är 6:30. Jag vet inte om ni ser det, men jag ser i alla fall att det snöar. Alltså det är lite stora korn, men det snöar. Det är lite småkyligt, men jag ska in på ett spår för att de antagligen har blivit svara varm. Alltså det känns ju verkligen. Men som tur är så har jag sovit några timmar fler än vad jag gjorde igår. För igår sov jag typ 2-3. I natt sov jag 4-5. Så att jag är inte lika trött. Vilket tur är, för annars hade jag verkligen så här bitch Fredrik. När jag sovit lite wasteweek. Jag har ätit massor av gott. Och jag har fått lära mig så mycket att jag får egen kod. Och jag körde mitt egna skift. Alltså en timme. Bara en timme, men alltså det var tillräckligt. Hon bara, så länge du restaurangen har brunnit upp när jag kommer tillbaka, då har du lyckats. Och jag lyckades. Men det var så här, okej, nu jobbar jag den. Var ska jag ha den? Du gör det. Och jag bara, Och sen kommer alltså mina bara, jaha, du tror du är arbetsledare? Jag är arbetsledare just nu. Du lyssnar på mig. Nej, så jag tyckte det var lite kul. Och jag fick lite ansvar för att en på jobbet som den egentligen skulle ha skiftet var tvungen att åka och köpa toalettsits och lite andra saker, för att en gäst bajsade sönder typ en toalett. Hur man nu lyckas bajsa sönder en toalett, I don't really know. Nej, som sagt, så att dagen har gått bra. Jag är trött också, fanns en isläck. Jag har ju gått i drive, som har så gått med mat ibland, så fanns en isläck som jag halkade på 3 gånger. Och vi då bara, gästerna kom, oh my god, hur mår du? Jag bara, jag mår bra, och ligger där maten och bara, din mat överdrevde i alla fall. Hoppas jag. Jag vet inte, så kommer det se ut att höra. Men det har gått bra, det har varit jättetrevligt, det har varit kul. Så, 40 minuter senare och jag äntligen lyckas ta mig från jobbet. Alltså min buss, alltså jag orkade inte, alltså det var 4 minuter kvar när jag hade bytt om tills min buss skulle gå. Så jag kände att jag hellre nästa buss som skulle gå 20 minuter efter det och kunna ta det lugnt och chilla. Jag hade lite mysigt och pratade med folk i personalrummet och så. Och nu är jag på väg hem till Sabrina, vi ska träffas lite och sen så måste jag hämta mina grejer. Jag vet inte hur länge jag pratade om att jag måste hämta mina grejer och sen, för som sagt, jag har min deo hos henne, jag har allt hos henne. Alltså bokstavligt allt, jag har en väska, alltså jag... allt. Så att nu ska jag hem till henne och hämta det, vilket är nice, dock lite tråkigt för mina föräldrar är hemma och vi fastnade för farbror. Nej, det är inte så tråkigt. Men utan mig så att pappa skickar massor med fikabilder. Och min fasta gör så gott fika, alltså det är verkligen nice grejer hon gör. Men får jag smaka? Nej.
om de inte tar med sig hem, då jävlar kommer jag bli sur. Men det får jag väl ta. För jag ska hem till Sabrina om vi tycker det blir nice där. Så eftersom Sabrina inte hade koll och trodde att det var 16.00, så kunde jag ta tag på, så jag tänkte, åh, så har vi 4-3, det blir jättebra, kommer nära och bra till henne. Men nej, då var hon tydlig på Donken i stan, så jag tagit spåret är en hållplats, för att jag varit så lat och så. Man bara, vem fan tar spår på en hållplats? Som du sen väntade på först i 5 minuter, det är ju fredag i Fredsteberg. Så att nu är vi på väg till Donken i stan, förhoppningsvis så jobbar någon där, så man kan flytta rabatt på typ en milkshake eller något, för det skulle vara ganska nice. Men som sagt, vi ska möta Sabrina, det blir mysigt. Så det är så märkvilligt att se resten av dagen till er. Jo då, Hudda, du får prutta. Jag får aldrig prutta. Jo, du får visst prutta. Bara att det inte är så fräsch och nice. Vart är jag fräsch och nice? Du är aldrig fräsch och nice, men... Precis, men varför ska jag börja vara fräsch och nice? Du kan ju försöka i alla fall någon gång. Nej, det är jobbigt. Du kan ju försöka någon gång. Auto! Okej, okay, vad hände nu? Och nu släcktes lampan. Lampan dog, här är du. Vadå? Ja. Kan man sätta igång den igen? Hudda, vad fan håller du på med? Nej, men vi har så sagt, alltså vi träffade... ja, jag träffade Sabrina och Hudda och Nelly. Och Hudda och Sabrina har fisit på som bara den. Och vi sitter här i Nellys bil just nu och åker och vet inte fan vad som händer. Vi ska hämta upp Simone och... någon. I alla fall, vilket är nice. Jag ser... Alltså Hudda, vad fan gör du? Jag vloggar här och ja. Du bara förstör. Ja. Ja, och så har vi, och sen kanske inte ser, men vi har Nelly där med lite röda hår där. Och typ ångrar faktiskt säkert att de träffar oss sen. Så typ hon bara, vad fan gör jag med de här? Låt som du bajsar. Nej, men i alla fall, vi har haft det jättemysigt och trevligt, så det var nice. Men kommer de så? Så nu ska jag hem alldeles, jag får skjuts hem och då ska jag äta och leva livet. Nej. Nej, okej. Okay. Nej, jag tänker inte gå. Jag vägrar. Så, ni vet när man äter tacos, har jag precis gjort. Och man bara, okej, okay, Fredrik, det räcker nu. Din mage är full. Du får inte plats med mer i din lilla mage. Men ändå man bara, nej, jag ska leva livet. Och så sitter man bara. Och man bara, nej. Varför tog jag den där extra tacosen? Why did I do that to myself? Så man kanske åt lite för mycket. Men vad gör det om 100 år? Och sen så tycker jag, alltså jag tror att jag börjar bli sjuk, tror jag faktiskt. För att jag tycker det är så kallt överallt hela tiden. För jag brukar vara en sån här person som tycker det är varmt, mysigt och underbart. Och brukar tycka det är varmt oftast när folk fryser, men just nu är det lite så här småkyligt. Så jag har alla möjliga tjocktröjor jag bara kan hitta. Och jag sitter och uppdaterar med min tant som jag pratat om att det varierar hur mycket det känns. Det beror på hur mycket jag ätit och så. Att, alltså jag vet inte riktigt vad det är som triggar när det gör ont och när det inte gör ont. Men just som nu till exempel så känns det mer än förut. Och jag vet inte riktigt varför, men... Jag tar hand... Jag försöker, jag sitter med tandpetare och sitter och borstar mina tänder och tar hand om dem så att... Förhoppningsvis så ska visdom stanna nu snart. Gud, vet ni vad? Alltså, ni borde inte vara förvånade vid det här laget, men jag somnade aldrig till. Jag sov typ en timme och oftast brukar man veta så här att man kämpar sig. Man bara, nej, så man bara känner man på väg att somna. Nej, nej, jag vill inte sova. Men alltså, jag har inget minne av att jag gjorde det, så jag måste bara... Antagligen, för alltså, jag vet inte. Sen nu ligger jag bara här. Och jag tycker det är så jobbigt för... Okej, snart klockan 9:30 i alla fall. Men jag tycker det är så jobbigt för att jag känner att det är så mycket slöseri på tid. Och bara sova en timme. För jag hade ju tänkt att mysredigera och äta choklad. Men jag får väl spara chokladet till en annan dag. Och jag... Klockan är inte 8:30. Klockan är bara 8:15. Men ja. Så, alltså jag vet inte riktigt vad som kommer ske hända. Alltså jag har den här påsen som luktar mer än Donka. För som sagt, alltså min jobbväska har ju varit hemma hos Sabrina. Men den har jag inte hämtat. Och så länge så är jag tvungen att
har den här påsen och nu luktar det mer än Donke, som sagt. Alltså Donke ger en speciell lux på kläderna ibland. Så att det här måste jag ta tag i. Jag måste ta tag i min jobbväska. Vi avslutar för idag. Och imorgon syns vi inte med en vlogg, utan då finns vi med en video som är lite sminkrelaterad. Hoppas ni kommer gilla den. Glöm inte till att kommentera ner, trycka här för att följa ner, trycka här för att komma till förra gången. Så hörs vi senare, puss och kram.